Tjenare och välkomna tillbaka till Minecraft Online på Suicore. Och vi befinner oss i en luftbubbla på botten av de sju haven. Nej, inte riktigt, men jag vet inte varför den här kom till. Men det finns några luftbubblor här. Typ, det är egentligen bara luftblock, men ja, jag vet inte hur de där kom till. Lite konstigt. Det är ett mysterium. Okej, men ja, jag ska visa vad jag har gjort i våran Batcave. Nu ska vi se. Jag missade, typiskt. Ja, oh, nej. Ja. Om vi tar oss upp här så kan jag försöka visa. Boop. Så. Ska vi se, jag ska ta lite mer enderpearls. Jaha, jag hade redan en till stack på mig. Men det är alltid bra att ha enderpearls. Så nu går vi in här. Så jag har gjort lite små grejer här. Så först av allt så kan vi sätta på lyset. Och då tänds de här lamporna, de här och en här uppe faktiskt. Man kan se en torch där. Jag vet inte om jag ska ha det så, men om vi enderpearls hit så kan ni se att det finns två lampor till här. Som bara tänds för att inte ska kunna spana några mobs. Plus att det är coolt. Det här borde vi ta bort. Jaha, det var vattenfallet det här bakom. Sådär, okej. Okay. Så som sagt, det är ganska svårt att kontrollera den här lampan. Utan redstone här, så jag vet inte hur det kommer bli. Skulle kunna göra det kanske ännu bättre genom att göra så här. Det kanske är mer naturligt då. Jag vet inte. Ja, det får vara så. Okej. Okay. Så, jag har lagt till ett golv här. Jag har bara bytt ut all sten mot stone brick. Samma sak är här. Och här har jag tänkt att ha typ två dubbelkistor. Eller dubbelkists. För tillfällig förvaring. Vi får se om vi har kvar någon sen, men det hade varit, det passar liksom här. Så det hade nog varit bra. Och här kommer det vatten utifrån, och det här vattnet kommer faktiskt från det här vattenfallet här. Så om ni ser vattnet som rinner ut där från vattenfallet, det är samma water source som kommer här. Och sen har jag bytt ut golvet här med. Ända vart hit. Så här skulle vi kunna sätta lite mer lampor kanske. Här ska jag också lägga redstone lamps lite överallt. Och här blir det vanlig sten. Och det är bara för att det ska liksom se ut som att man kommer in i en helt vanlig grotta. Och sen så kommer någonting här. Så det var rätt coolt. Men idag tänkte jag vi kunde börja på själva, alltså riktiga Batcaven då. Det här är bara ingången. Och främst då bygga en piston elevator. Och jag hittar ganska många coola designs som finns nu för tiden i 1.8. Som använder sig av slime blocks och pistons. Så en piston hiss eller piston elevator. Det blir bra. För nu för tiden kan man liksom göra piston elevators som liksom har en, hur ska man säga, det är liksom en grund, nej inte en grund, en platta som rör sig. Ja, men som ett golv som rör sig upp och ner då. Och man kan till och med gömma alla pistons. Så att ja, det var riktigt bra gjort av en youtuber som har hittat på en sån design då. Vi kan snacka mer om det sen. Men ja, först ska vi faktiskt gå och kolla in Lyktan och Ludcools nya ställe. De håller på med någon bas eller någonting liknande. Jag vet faktiskt inte riktigt. Så vi går och kollar vad de har gjort. Är det du som har byggt den där villager, nej jag säger iron farmen? Ja, fast det funkar inte. Okej, okay. Men var ska jag gå? Vart är du just nu? Jag ser en rail på marken. Fortsätt. Okej, okay, vänta, det ska följa torchen. Okej, lådor. Okej, okay, jag tror jag ser någonting här. Ah, oh, LL, aha. Är det här som du har som typ profilbild? Ja. Nej, jag sa ingenting. Men, Nej. Nej, vänta, öppna den där dörren igen. Eller, vad säger du, såg ut? Jag ska stänga den på dig. Ja, gör det.
Den är 3 block tjock också, så jag kan klämma folk i den. Hoppa. Det här var coolt. Man ser att det är erat. Okej, så det här är något, eller vad kallar du för? Du kallar det för... Det här kommer vara lobbyn sen. Men... Lobby, okej. Ja, fast wow! Det är lite... Jaha, det... banners? Ja, de är som... Kuddar. Gullkuddar, ja. Wow. Synd att det inte går att typ färga dem i fler färger. För då hade du kunnat gjort den här lite mörkare. Ja. Men... Öppna dörren så går vi längre ner. Okej. Det är coolt med så här. Det är inte klart här än. Nej, men... det syns. Ja, här är ett mobbsystem. Nej. Det är tjockt. Det kommer gå biken så här. Okej. Men det blir som en så här mitten grej på en trappa. Gå inte ner dit. Okej. Vänta, vad är det här? Vad är det här? Va? Det är, dörrarna har ingen puls än. Utan det sitter bara och spakar så här. Okej, och här antar jag att det är in hit, exakt. Det är en grotta där. Ja, man kan inte se in. Hej då. Hemlig utväg. Hej då. Eller utgång. Jag rättar allt mig själv. Okej. Okay. Open. Nej, jag måste stänga den. Okej, vad har vi här? Kistlager. Wow. Coolt. Det kommer vara 4 sådana här. Det här är 1 av 4. Ja, okej. Okay. Vi kan gå in här. Det är 2 som är klara. Det här är fängelse. Nej. Vad är det här? Inget. Coming soon. Vänta. I wonder. Nej. Det är ett grottsystem där. Okej. Okay. Jag gillar de här nya fönsterna. Mm. Det är så att se. Ja. Var det här ni ska göra något så här grottäckligt typ? Nej. Okay. Det är längre ner. Det är den där spiraltrappan. Mm-hmm. Och klick. Och här var? Det var bara ett till kistlager. Okej. Ni gjorde på båda sidorna. Det kommer vara fler där borta. Mm, i den här korridoren. Då ser jag, vad har vi här? Okej. Okay. Här kommer det vara fler korridorer. Med sådana rum. Så det kommer vara rätt stort. Och ska man gå ännu längre ner. Här kommer det vara grotta. Har ni sprängt ut här? Ja. Hmm. Lite grann. Coolt. Ja, jag har också behov av mycket TNT. Alltså. Jag har typ en stack. Jag kommer behöva 4 kanske. För det jag ska göra då. Minst. Så det är... Ja. Vi måste få igång Witchfarmen alltså. Vi har faktiskt inte jobbat på det nu på kanske en vecka. Nej, men vi har inte kunnat jobba på det så mycket heller eftersom att servern varit nere. Men i och för sig. Men vi borde köra några event imorgon kanske. Mm. Men innan vi gör någonting annat får vi inte glömma att jag fick 4000 prenumeranter igår. Tack så mycket för det. Det är helt sjukt. Tack till alla som prenumererar. Vi får se om jag gör någon special... Jag har ingen idé vad jag ska göra i så fall. Men jag tror jag kommer göra någonting större vid 50 prenumeranter istället, så prenumerera. Nej, men innan vi börjar på någon piston elevator så tänkte jag att vi kan göra några andra små saker först. Så först ska jag säga att vi kommer inte göra någon player detector som sätter igång de här lamporna, utan vi styr det manuellt istället. Det blir lättare och de lite billigare player detector designsen funkar inte riktigt som jag vill att de ska. Det passar inte riktigt in här. Och de bästa kostar alls mycket att göra. Så jag ser inte att det är, jag tycker inte att det är värt det liksom. Jag ser ingen mening med att lägga ner så mycket resurser på det. Så istället kör vi bara en switch. Det funkar. sen fick jag en bra idé när jag höll på fixa lite saker här innan jag spelar in det här, och det är att vi måste göra en banner, och jag kom på att vi kan göra en typ Batman banner. Så jag sökte upp på Google då och kollade om någon annan hade gjort den, och det fanns ett tutorial på hur man gjorde en sån, för jag kan inte mycket om banners, jag vet inte hur jag skulle få fram Batman-loggan då. Så jag kollade upp det och det fanns ett tutorial, och jag tänker ta det. Jag
helst vill jag inte ta sånt som andra har gjort. Om det inte typ är en sån här grej då. Men ja. Det var ett tutorial så jag antar att det är okej. Okay. Så tänker jag göra en sån. Så först gör man en gul banner så här. Och nu ska vi hoppas på att vi inte gör fel här. Man ska lägga ink sacks så här. Så att det blir en bend inverted någonting. Sen så här. Så att det blir så här. Och sen tror jag det var så här. Ja. Och sen. Vänta, får se. Var det så här? Nej, det var så här tror jag. Så. Yellow base in. Ja, jag tror det är det här. Vi får se om det ser rätt ut. Det är nog rätt. Och sen är det en grej till. Nej, jag glömde. Jag glömde bone meal. Vänta. Sådär, bone meal. Nu är inte det här sista så jätteviktigt. Men vi gör det ändå. Så först lägg. Nej, vänta. Så här. Oh, då rullar jag på att göra fel. Först gör man så. Sen samma sak igen fast med gul färg. Och då ser banden ut så här. Boom. Så det är bara den här lilla grejen som jag lade till nu. De här små detaljerna där. Men vad tycker ni? Jag tycker det ser rätt coolt ut. Det liknar Batmans logga. Eller hans, jag vet inte vad man kallar det. Men ja, det är rätt coolt. Nu vet jag bara inte riktigt vart du ska hänga den här. Men kanske så här. ja, coolt. Sen får vi väl ha flera då. Så att vi kan ta och... Hej. Vi kan ta och kopiera den här. Och då behöver man ha gula banners. Så här. Och sen så tar man och lägger den här bredvid. Och då får man två såna. Så nu har vi tre stycken. Ja. Så vi kan väl sätta upp dem då. Vi tar och sätter den där. Det blir bra. Sen kan man ha en på väggen här kanske. Och en här borta vid ingången. Här borta. Då ser jag där. Då ser man att det är min grej. Så det här får väl bli min banner på servern helt enkelt. Jag vet att andra har haft. Eller andra har banners på servern. Jag har inte ens brytt mig om det än. Eller brytt mig har jag väl. Men jag har inte riktigt tänkt på det. men nu har jag en. Så det är skönt. Det är bra. Sen så måste vi göra någonting åt det här vattenfallet. För nu är det ganska konstigt när det är så här. Åh, frös det. Oj. Ja, vi ska... Nej, vi ska inte ta upp det än. Kommer jag på. För... då gör jag så här. Så. För... Jag tänkte vi kunde göra någon sån här vattenkälla här under. Så vi bara gräver in här, tror jag. Ja. Jag ska göra någon källa här. Så... Jag tänker spara vattnet här just nu bara för att då vet vi vart det ska vara sen. Oj, nej, vänta. Nej! Jaha, det hamnar här. I inventoriet. Så. Okej. Okay. Jag har bort allting här. Så det var så att CV kommenterade på min förra online-video och sa att antagligen fryser inte vatten om det finns block över. Då ska jag ha en source block. Jag tror han menar alltså vanliga alltså såna här block. Så vi borde bara kunna göra någon sån här liten typ vad man nu kallar det, vattenkälla som man kan hitta i Minecraft. Ni vet, sån här. Ja, det brukar finnas under vattnet. Under marken. såna vanliga. Så vi skulle kunna prova det. Vi ska försöka få något bra rum här. Kanske någonting sånt här. Oj, det börjar snöa. Och det regnade där nere. Ja. Okej, okay, men det här blir nog bra. Vi kan lägga hit dock. Okej. Okay. Det där blir bra. Okej, okay, jag gjorde det lite större. Och tog bort några block i taket. Och tog bort några block här. Så. Ja, och här är source-blocken då. Som rinner hit. Och de är under block här. Och jag tror inte det kommer frysa. För då hade du nog gjort det medan jag höll på att gräva ut det här rummet. Så det är nog rätt lugnt. Så nu ska vi se. Är allting rätt här?
Det verkar som det. Ja, bra. Oh, hej, hej, hej. Jag tänkte aldrig på att det kanske kan komma in mobs här. När vi har vattenfall här. Det är ingen direkt vägg ju. Men de verkar inte kunna simma in här för att vattnet drar ner dem. Kanske att de kan simma här upp. Jag vet inte. Det kanske de kan, jag vet inte. Om du kommer hit. Kom hit, kom hit. Nej. Men skelett kan skjuta pilar igenom. Men pilarna blir... eller vattnet sänker ner hastigheten på pilarna. Eller vad heter det? Nu glömmer jag bort det där ordet igen. De tappar fart inom vattnet. Så heter det. Så ska döda den här. Men jag tror inte att de blir... Alltså, ser den genom vatten lika lätt. Så vi får se hur det blir. Vi kommer ändå inte vara så mycket här uppe sen, så... Kommer det till skelett, seriöst? Han drunkna. Okej, okej. Här, kom, kom. Ska jag så här. Du går bort hit. Tack. Och så kommer du hit. Kan du då komma in här? Nej, han vill inte simma in. Eller hon. Hallå. Nej. Det är bra, vad bra. Vad bra, bra. Då är det säkert, verkar det som. Förutom skelett då, men de kan inte skjuta längre än typ hit. Så det är säkert. Så här, nu ska vi se hur var det. Jag hade typ tagit bort några block här för att testa. För vi ska börja på pistonhissen nu. Det kommer ta tag, jag kommer bygga mycket off-cam. Den pistonhissen är, jag tror det är 4 block bred eller 2 block bred, vi får se. Och det är så att här är det inte jämnt. Så att vi måste välja den här sidan eller den här sidan. Jag kollade upp tutorialet av JL. Hans piston elevator är riktigt bra. Men det kostar extremt mycket att bygga den. Jag kommer bygga den ändå, men det kommer ta upp ganska mycket plats och mycket material. Så jag fick spränga bort lite mer för att själva piston elevatorn ska gå ner. Jag tänkte att den skulle gå ner här först ungefär. Och då går man in hitåt och sen så går man ut hitåt också. Så att, hur ska man förklara? Man går ut dit när man kommer upp då. Och går ut dit när man kommer ner. Vad heter det? Vilket betyder att... Nej, det betyder inte någonting. Men, själva redstone-grejerna kommer vara här. Alltså framför ingången. Och nu har jag en redstone... Ska vi se vart det är? Här. Här är jag redstone som ligger för att tända de här lamporna. Egentligen skulle jag kunna ta och flytta på det. För att där skulle vara i vägen då. Men jag tänkte att jag kunde bygga den här framme istället. Och då sprängde jag upp lite mer här. Så nu kommer själva grejen som är framför ingången vara här. Och här kommer själva piss... Alltså här under händer allting, om man säger så. Så jag fick spränga upp mer och vi får göra om den här gången. För nu blir ni lite i vägen här. Så ja. Och då när vi öppnar upp lite mer här så kan vi ha någonting här borta. Så ja, jag funderar på att göra en undervattenstad eller någonting under vattnet som innehåller massa glas. En gång till det skulle man kanske kunna ha härifrån. Vi får se. Så om det går bort dit där borta någonstans. Vi får se. Men vi ska i alla fall börja med att gräva ner här. Så som sagt, vi kommer inte bli i närheten av att klara idag. Men ja. Så. Jag tror det är lika bra att jag ska hämta lite grejer. Så som ni ser här så har jag satt ett ironblock. Där jag har en spak. Och det är för att allting som har med redstone att göra, allting som man kan aktivera saker med, ska sitta på ett sånt här iron block. För att det är lättare att se och det ser coolt ut och rikt. Så vi ska ha iron block som går runt här vid ingången till pissondörren då. Och jag tror det är så att den kommer vara här nu. Jag ska ta upp en bild bara på elevatorn så jag kan se lite bättre. Okej, vi ska gå ner, eller vi ska ha bort block här. Så här.
Och sen ska jag röra bort block här. Så det kommer... Och i och för sig... Nej. Här kommer det gå ner ett hål och det här kommer vara själva... Vad heter det? Schaktet. Hisschaktet om man säger så. Där hissen går igenom. Och kallar man det för det? Jag tror det. Så det här ska ner till level... Jag tror det ska gå ner till level 30. Och ha själva allting där. Och sen ska det bort... Jag kan visa här. Det är ganska extremt mycket alltså, men... ska vi se. Det ska ända bort hit, tror jag. Något sånt. Så allting... Och sen så säkert... Två eller tre block ut. Ja, men det kommer vara ett jättestort hål här. Allting som är här kommer bort, kommer försvinna. Och där kommer det vara en massa redstone. Så... Det här kommer bli ett ganska stort projekt alltså. Vi får se vilken nivå vi ska gå ner till. Jag vet inte om nivå 40 kanske räcker. Ska vi se. Vi är på level 57 nu. Ja, jag funderar på att kanske ta och skaffa iron till en beacon. Och sen skaffa haste 2. Vi har ju en beacon. Sen skaffar vi haste 2 på beaconen. Och då kan vi göra det här jättesnabbt. Så till piston elevatorn kommer vi behöva massa obsidian faktiskt. Och det är det som är det dyraste nästan. Det tar väldigt lång tid att hugga. Och där hade det varit schysst att ha en haste 2 beacon också. Så, oj förlåt. det kommer vi behöva. Så man kommer behöva massa obsidian. Man kommer behöva massa redstone och massa slime blocks. Det kommer också ta ett tag att skaffa. Men vid witchfarmen finns det mycket slimes. Så det är lugnt. ja, men det kommer ta ett tag. Och sen så är det massa pistons. Jag skulle gissa på att det är fem stycken pistons per lager. Och då om vi ska gräva oss ner 20-30 block, då blir det en del pistons. Kan ni räkna ut om ni vill. 5 gånger 30 ungefär. Vi får se. Jag är inte helt säker på hur långt det är vi kommer gräva. Men jag tänker mig att jag vill kunna ha det ganska högt i tak. Det här är på level 40. Det är att jag vill kunna ha ganska högt i tak i min grotta. Och inte behöva oroa mig om att jag är för att jag inte är för, vad heter det? Att jag inte är tillräckligt djupt nere i marken. Så nu är vi på level 39. Och ska vi se här. Går ner några block till, tror jag. Okej, level 36 och level 35. Skulle alltså där skulle det räcka. Om jag tänker att taket är några block under stonebricksen där. Det skulle nog räcka i tak. Det blir alltså ungefär 20 block i tak. Jag vet inte. Ja, så högt i tak. 20 meter. Och sen så kanske vi har 10 block djupt under oss också. För level 30 är liksom 5 block ner. Så jag tror det här blir bra. Så nu ska vi ha bort massa block här. Och det har varit skönt med en beacon. Så vi får se hur det blir. För jag har inte mer tid att spela in den. Så det blir allt för den här videon. Hoppas ni gillar den. Tack så mycket för att ni tittade. Så ses vi i nästa video. Hej då!